Axel. Med Elle. Ellock och Villox. Eller nu heter det Villo. Ja, men han snart heter han Villox. Om några dagar. Ja. Då börjar vi rakt in i första. Alltså det här är verkligen Men stå! Boy. Ja. Då börjar vi rakt in i wow. Det är Solero. Det är Solero. Man känner det. Man känner Solero bara ta över. Vad betygsätter den? 1-10. Alltså det är ju Solero. Alla älskar Solero. Alla älskar Solero. Ser du den? Den är på den är lite smält lite och så. Men det får en 8,5. För mig får den en 9 av 10. Med eld efter. Ja, med Med starka. stark 8,5. Stark 9 av 10. Men vi har ju en sak kvar att testa. Jag ska bara äta upp. Ja. Och det älskar man Solero. Ja. Och det älskar man Solero. Att såhär, när man säger stickar så såhär, en stiger eller vad fan man gör. Så såhär, försvinner det lite extra. Så man får en liten Jag vill då tro att Solero är en isglass. Det är typ det. Alltså det är isrunt typ. Men det är vanilj i mitten. Jag älskar när man kommer till det här orangea delen i mitten av vaniljen. Men alltså jag älskar den här utdelen. Det är jätte... Ja. Jag tänker jag klipper tills vi har ätit upp den här glassen. Nu har vi ätit upp men vänta vill gatan öppna. Här vi den här. Ja där. Det kommer fan spruta ju. Den är ju riggad. Ja fan. Den skit inte. Ja. Ja, nu ska jag äta min här. Kan man spruta? Det kan bli väldigt coolt content då. Fan. Ja. Efter den här Fanta Tutti Frutti. Hoppas de sponsrar oss. Ja. Sponsra Fanta. Sponsra Fanta. Fantadero. Här har ni en QR-kod som ni kan skanna. Den funkar inte men ni kan ändå testa. Ja, nu ska vi äta efter. Ska jag bara tanka ihop? Tio av 10. 10 av 10. Filma inte mina barn. Jag tror han har fått en liten psykos. Han brukar få det väldigt ofta. Har du något att säga? Ja, Sponsra Fanta. nu blir det bara lite snack och mat. Snack Det och är dryck. grönt där borta, kolla. Det blir lite snack och dryck. Och det är grönt. Ja, fast mest snack och drink. Så nu hoppar vi in i snack och drink. Jag har faktiskt en sak kvar som jag ska testa själv utan bilen som jag köpte. Det är en Junkie. Kolla hur mycket ner nu. Junkie Original. Jag som inte gillar Junkie är dumma is och så vidare. Det där menar jag inte. Alltså ingenting dåligt mot dem. Men Junkie är gott. Kan ni hålla med? Ja. Nu ska vi göra tasttest. Jag ska bara göra något. Åh nej, jag behöver logga in. Åh nej. Jag behöver logga in. Det var riktigt gott. Det var ju det. Riktigt gott. Jag måste bara svälja. Jag svalde inte ens, men 10 av 10. Det är alltid gott. Alltid gott. Kostar bara 6 spänn på Hemköp. Rekommenderad. Junkie original. Filma. Ja. Filma. Fråga till dem. Vilket överförde pengar till Frank? Nej, det är där. Gåtor. Nej, vad händer om 2 plus 2 blir 3? Då är det fel. Ja. Rätt svar. Då är det fel. Ja.
Har du något att tillägga? Det var jättegott. Ja, som vanligt. Vilgot starkt betyder att allt är jättegott. Och det är det. Sen ska jag bort upp. Jag vill bara påverka en sak. Vi träffade en idiot. Ja. Men inte två. Och en är lite inte alls. Idiot. Den ena var Vi behöver inte berätta. Vi säger namn. Förutom att vi har sagt ett namn. Och det är Frank. Ja, förutom att jag råkade säga det innan Vilgot sa att vi inte skulle säga någon namn. Men vi kan säga Men ni kanske kan gissa vem den andra personen var. Gissa kommentarerna. Gissa kommentarerna. Fast ingen kommer kommentera. Ledtråd. Det är en person som har 355 000 subscribers. Jag har faktiskt något att tillägga. Vadå? Lite lätt. Nej, kommentarer. Jag vill bara säga att jag inte har något att säga. Det var det jag ville ha att säga. Kolla bort det. Men jag filmar ju inte! Men vänta! Gör om! Men gör om det! Visst är det där film? Nej, men fortsätt öppna! Jävlar! Det där borde ni göra, köpa fanten och så göra på film när den inte är en helt så här grej. Ja. Man fan omöjlig. Eller den var inte alls omöjlig. What the flame? Hey yo, brother! Ajax-tröja på sig under. Förlåt för det där. Vilgot fick en liten psykos i 0,1 sekunder. Jag måste kolla på det här. Alltså vad fan håller han på med? Jag vill inte vara med på film. Okej. Ikväll bara lite break. Det där råd har vi till här. Kolla på Madrid mot Arsenal ikväll. Ja, och vi hejar på Real Madrid. Ja. Men om någon hejar på Arsenal, jag vill bara säga att de är helt jävla dumma i huvudet. Ni behöver inte undra vilken tröja jag har på mig just nu. Det ser ut som en Arsenal-tröja. Jag undrar i alla fall, är det en Arsenal-tröja? Kolla vilken tröja ni tror på sig. Du kommer ha så jävla många bilder. Alla, Vilgot ska jag bottenflip. Ja, det kommer gå till helvete, vad fan. Det blir content. Om du sätter det blir jävligt mycket content. Lite hårdare. Ja, lite hårdare. Nej! Fan. Jag måste ha mer höjd, inte mer. Ja, du måste ha mer. Jag vill testa öppna den nu. Öppna den nu. Ja, just det, det är bara för att du redan har gjort det. Ska jag få till nu? Att göra bottenflip, skriv i kommentarerna. Men kommentarerna fast ska jag göra det. Kolla vilka bästa bottenflip. Det hade varit så jävla kul om ni satte den. Ja, vi gjorde bara några coola shots. Slash ett coola shot. Nej, men jag ska klippa in dem i videon här nu. Ja. Det verkar ha lite problem med sin telefon. Kolla vad klart den är. Oh my god, vänta. Man ser dig. Det är Bob! Är det någonting du vill säga? Klockan är 4. Eller 4 minuter i 4. Och jag måste komma hem och redigera den här videon. Innan min träning vill jag först göra det. Så jag tänker den här videon börjar gå mot ett slut. Vi ska Nej, göra den är inte slut. Nej, den är inte slut.
För jag ska spela in medan vi går hem. Ja just det, du ska fan. Jag är så van att du ska dit också. För vi ska gå en samma väg nu bara för att jag har flyttat. Ja, alltså det känns bara dåligt. Det känns off. Det känns... Men Man vill ju vara ensam i sitt område. jag ska bara ta till Okej. coolt shot. Nu kör vi från ambulansen. Det är inte någon som gör det. Fan, Stefan Hitta. Det är jag. Varför svänger det inte? Absolut inte. Vi rånar fan honom. Du var min. Jag trodde du var min. I'm sorry. På väg hem. Ja, slash jag är på väg hem. Vilgot vill ju inte. Men jag ska visa. Ja, en dag sen fattar ni väl. Vi ses sen. Ja, vi ses sen. Ja, här då. That's a wrong number. Oh, Value number 1. Psych, that's wrong number. Psych, that's the wrong number. Vilgot fick en psykos. Vänta. Nu ska han passa. Men kör vad du ska göra. Ja, det är fan en stuntman där. Ja, det är glitchiga ta 5. Ja. Ja, nu står vi här i vägen. Ja, det blir det. Är det din andra mobil? Det ska vi göra. Det fungerar bra liv. Och ni Som heter Elliot, förstår du? det var inte jag som trampade barn. Det var inte jag. Nej, det var ingen av oss. Det var någon jävla idiot som trampade barn. Han där borta. Han där borta säkert. Ja, någon av de där bilarna. Alla. Ja, jag ville bara kommentera det. Nu är vi i guld och gröna skogen. Nu. Och det var Ja. Där. Men nej, alltså där är så här ett så här övergivet hus. Där bor jag. Eller Ja. där bor jag. det här är inte övergivet. Ser vi varenda person. Det är absolut inte jättemånga så. Alltså Nej. det ser jävligt bra ut. Det är spöket från rum 213 borde. Hello. Ja, när jag läste den boken. Eller är det ett spöke? Ingen vet. Ja, vi bara säger hejdå. Hallå. Ja. Vi ses någon gång. Aldrig. Aldrig. Inte! Jag vill gott kommer lägga upp en short någon gång. Och video. Men det vet vi inte när. Mm. Nej, det får ni ta reda på själva. Men ja, hejdå. Aldrig. Inte. Hejdå. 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 Där rullar introt. Kommentera Fanta Tutti Frutti. Det finns på Hemköp. Borde finnas på IK Coop kanske också. Som ni vet. Ja. Bilderna.